いや、嫌なんですよ。おい、どうぞ行きますか。どうぞ。おまけ。おい、どれ、手を挙げる。おい、nu är det dags igen. Äta. Vi var på väg till, skulle kolla på den väderkvarnen här i mellan Nys och Simrishamn. Så fanns det frukostbuffé på vägen här. 110 kronor. Ja. Där är han. Nej, det hade han inte. Jag tror det blev fel på kronor. Så vi ser. Här står de. Backåkra vandrar hem var vi på. Stannar vi på och käka. Surplus. Så nu drar vi vidare. Ska kolla på väderkvarnar. Här ser det väderkvarn ut i... på Sandhammaren ska enligt Fredrik här, som har läst på, vara en av Sveriges finaste stränder, ska vara utsedd till. Så vi ska ner och kolla här om det är så fint. Men det har varit gött att ha med sig lite badkläder, men det har man inte. Ja, det är skönt med jeans. Vi får se. Men det är inte bra. Jag vet inte hur långa den är, men det ska vara jävligt lång. Typ en och en halv mil eller någonting. Men det ser ju själv. Det är fan snaskigt. Ja. Fan har man det. Man kanske skulle ta upp en badkarriär igen. Eller lite sit-ups på vintern då. Och ge sig ner med parasollet där och en kyrkbag med några kalla. Det blir mycket folk här. Nej, vad är klockan nu? Kanske halv tio eller? Ja. 20 i 10. Det kommer bli mycket folk sen. Det är som lämmeltåg in, vet du. Ja. Det kommer vara dyngfullt här.